Hvis du skulle laget en film, vad hade det handlat om? Om jag skulle göra en film? Laget en film, vad den handlar om? Titta på honom. Om Norge. Vilken genre är det? Motståndsrörelsen, hjemmefronten. Och där är det ju en huvudkaraktär som säger vad som den första repliken i denna filmen. Han säger så här, vi ska kämpa, säger han. Vi ska kämpa. Ni kan ju snacka om vad det vill, men så sker det nog, det händer nog, vad då? Ja, det blir ju lite attentat och grejer sen. Ska de utföra ett attentat? Ja, ja, visst. Mot vem då? Ja, mot tysken. Okej, okay. En speciell... Terboven. Mot Terboven? Ja. Så ska du då lägga en plan för att drepa Terboven. Vilken plan är det här? Det är ju alltså gift i maten. Men hur ska du klara att få det in i maten hans? Jo, men det är ju naturligtvis en kvinna. En vacker ung kvinna som är med i bilden där. Hilde Gran heter hon. Hilde Gran? Ja. Vad säger han till den kvinnan att du måste göra? Du måste kämpa för norsk frihet, och nu måste du ställa upp på detta. Du måste förföra Terboven då. Tycker ni min norska är bra? Nej, det är jättebra. Ja. Planen är lagt, vi ska få gifta Terboven, men var? Var? Ja, på Möllers gare i Oslo såklart. Ja. Terboven går in på denna kaféen i Möllergata. Vad beställer han? Ich möchte ein Kaffee mit Cognac, bitte. Och så kommer då självklart Hilde Gran kommer in. Ja, visst, hon är uppiffad, luktar gott, lite lättklädd. Vad säger Terboven till sig själv när han ser denna Hilde? Han säger att das ist ein schönes Mädchen. Ja, och sen är det igång då, liksom det här förförandet, och hon sätter sig i närheten och byter några ord. Och vad säger hon då till han på sin ditt dålig tysk? Var das Cognac gut? Och då svarar Terboven. Ja, jag svarar sehr gut, danke. Vad heter det i det namnet? Ich heiße Hilde Gran, säger hon. Jag heter Terboven. Det är väldigt god stämning, men Hilde har ett viktigt uppdrag. Vad säger du för att distrahera Terboven? Ja, vilka fina naziststövlar du har, säger hon. Kan inte jag få pröva den här skon då? Stövlar, säger hon då. Och då börjar han att ta av sig skorna, och det är lite svårt för det är så mycket fotsvett då, va? Men då när han håller på där då häller hon i arseniken där, va? Ja. Okej, okay, han dricker kaffen och vi förväntar ju alla att han ska dö, men så sker en twist. Ja. Ja, det händer ju grejer nere i hans nazistbyxor där då. Fascistbyxor där. Okej. Okay. Och så säger han intressant. Sie haben Viagra här i Oslo, sagt det. Det var kaffe och arsenik som blev till Viagra för första gången i historien. Det är så de flesta saker kommer till, va? Det är så det fungerar. Ja. Och upp i allt detta Viagra-kaoset så busar motståndsmannen från starten, chefen till Hilde in. Och vad roper han till Hilde? Hilde! Jag vill också ha sånt pulver, säger han. Fast på norska då. Ja. Han får då självklart lite pulver. Han dricker det. Och vad säger han då? Han säger, det här verkar ju vara fantastiska grejer. Vi driter i detta med motståndsrörelse och alltihopa. Vi,
Vi satsar på Viagra istället. Då säger Terboven. Ich bin so glücklich. Ich bin so glücklich. Han är otroligt lycklig. Han är i sjunde himlen. Helt kort till slut, vad är det denna absurda filmen kan heta? Dagen som Terboven aldrig glömmer. Nej, jag vet inte. Ja! Är det bra eller? Fantastiskt bra jobbat. Detta kommer att bli en internationell slager kanske? Det tror inte jag.